Hej och välkommen till dag nummer om 24 dagar på Christmas. Och idag ska vi prata lite om så här billiga julklappar, eftersom att julen är väldigt stor ekonomisk hets. Och ibland har man inte alltid råd, tid, lust och spenderar väldigt stora pengar. Även om det verkar som att jag verkligen är den här så får man även tänka på att det inte är bara det julen är om. Så idag kommer komma tre stycken tips, knips och tricks, eller bara tips, på tre julklappar som jag kan ge som inte kostar en enda krona. Och första julklappen, det är att alltid när jag var yngre så skämtade jag bara, ja men du kan få kramkuponger, ja men du kan få det där. Och när man tänker efter så är det ju en ganska bra grej egentligen. Tänk om du säger till din bror eller mamma, pappa eller någonting, ge dem typ ett egrot häfte som du har gjort med papper och sånt som ni har hemma. Du behöver inte se fint ut, eller du kan göra det jättefint, du kan göra exakt hur du vill med pennor och allt möjligt. Och sedan så kanske du har en lapp där det står, du kan få 10 minuters massage, ge mig den här så tar jag disken istället för dig. Ge mig den här så går jag ut med hunden, ge mig den här så ska jag gå ut med soporna. Du kan ha fantasin här uppe, du kan ha fantasin här nere. Det finns ingen riktig gräns, du kan ha fantasin här emellan någonstans för att få den perfekta blandningen. Och liksom kramar, gå ut med disken, gå ut med sopor, gå ut med hunden, massera fötter. Oändligheterna är oändliga. Och det är saker du har hemma, och du får lägga kreativitetsnivån exakt hur du vill. Och det är det som är så bra. För liksom, du kostar inte denna krona. Och ibland kanske din mamma säger, ja men jag vill verkligen ha massage. Då kan hon bara, Fredrik, boom! 10 minuter massage och det bara klämma på mammas lilla mage. Och tips nummer 2 är att du ska göra någonting du själv är bra på. Till exempel, gillar du måla och måla mycket? Ja men måla en fin tavla till mormor. Eller måla en fin tavla till mamma. Gör porträtt av din morfar. Det skulle han säkert tycka var jättecool. Tänk dig att det är typ ditt barnbarn eller moster, faster, vem du nu är, har gjort ett porträtt av någon. Liksom hade någon gjort ett porträtt av mig helt random, bara gett mig typ bara, och det ser fint och bra ut, att jag blir bara Du har faktiskt kämpa för det här, för det är inte bara här har du sminkbär för 800 kronor, utan här har du verkligen suttit, kämpat, lagt ner din själ, och man bara gulligt. Eller gillar du och baka? Ja men baka typ lite goda kakor, lägg en fin burk, dekorera den på något vis med typ så här saker redan hemma. Ta en gammal plåtburk, plastburk och sen papper och skriv någonting fint, liksom använd saker när jag är hemma. Likaså så kanske du gillar att skriva, skriv en fin dikt om hur mycket din mamma betyder för dig, eller hur din morfar har präglat dig, eller att pappa kanske alltid har funnits där för dig, och skriver typ en taktikt. Alltså förstår ni fint det skulle vara att bara få typ en liten dikt så här bara, så får den läsa den och bara, jag har alltid älskat dig, du står alltid upp för mig, du är min stora förebild, jag är så glad över att ha dig i mitt liv. Jag ska bli så ypperligt lycklig över att du bara få sån genuin uppskattning, och man bara jag vill ha den här kärleken, ge mig kärlek. Och sista tipset är att du kommer typ ge bort typ din egen kunskap eller din egna specialförmåga. Vissa kanske kan någonting, du kanske är bra på någonting, är du bra på att massera? Du kanske vet att någon behöver lägga om sitt tak och du kan erbjuda dig med det, för att du kanske jobbar som takomsättare. Är det ens ett ord? Det vet jag inte, men ja. Du erbjuder din egna kompetens, till exempel du är jättebra bland barn. Då kanske någon behöver ha en barnvakt, då kan du erbjuda dig att vara barnvakt och ge dem lite såhär bara, ja men här har du lite såhär, jag kan vara barnvakt då och då, liksom behöver ni, liksom tänk över vad småbarnsförälder får lite egen tid. Det tror jag nog har varit typ väldigt högt nu på saker man önskar att man hade, men man säger inte att man hade, för man, då är man dålig förälder. Men man önskar att man hade lite mer egentid, kan jag tro, för att vi barn är ganska jobbiga. Om jag ska vara den, man vet ju att man är ganska jobbig. Mamma kommer där, bara, hej mamma! Är du jättebra på att göra böcker? Gör en personlig fotobok, eller gör en, alltså, någonting som du är bra på. Kan du göra egna ljus med stapat eget ljus och dekorerad, eller rista in och gör någonting fint, unikt och eget. Allt här i världen behöver inte kosta pengar. Ibland är de finaste presenter man kan få det som kommer från hjärtat, från själen och verkligen talar ut. Det var allting för idag. Hoppas att ni fick några tips. Annars så får ni väl söka vidare efter något annat tips. Men annars önskar jag dig ha en jättefin dag. Så hörs och syns vi imorgon. Puss och kram.